familjemedlemmar, välkomna till öppet hus i vårt experimentella forskningslaboratorium. Thank you.
för era försök har runnit ut för idag. Det är med besvikelse vi konstaterar att ni skändligen misslyckats med att besvara våra frågor, åstadkomma konkreta resultat och inte ens lyckats presentera någonting av substantiellt underhållningsvärde. Till råga på det hela har det genomförts med en monumental klumpighet som vi uppmanar er att avhjälpa med hjälp av våra förhandsinställda protokoll under följande.